Du lyssnar på dekonstruktiv kritik. Jag är Aron Flam, AI-evangelisten Iggy Gullstrand gästar dekonstruktiv kritik för att diskutera det han älskar mest. Och nej, det är inte hans flickvän utan artificiell intelligens. Men först vill jag tacka dig som stödjer dekonstruktiv kritik. Du är en kapitalistisk hjälte. Ja, du hörde rätt. En kapitalistisk hjälte. Du som inte stödjer DK ännu kan göra det på patreon.com aronflam i ett ord. Patreon.com aronflam i ett ord. Som Patreon får du avsnittet några dagar före allmänheten. Annars går det bra att donera pengar på Paypal via Bitcoin eller på Swish 0768 37 37. 0768943737 37. Eller köp en bok på aronflam.com merchandise. Där hittar du Det här är en svensk tiger, Jag älskar att bli citerad och Älskade public service. Vill du förstå Sverige måste du läsa Det här är en svensk tiger. Det är en bok som får mer och mer rätt ju längre tiden går. Vill du veta varför public service är ett allvarligt statligt ingrepp i yttrandefriheten ska du läsa Älskade public service som jag skrivit tillsammans med Jens Ganman. På aronflam.com Slash merchandise finner också t-shirts, hoodies, affischer och muggar. Den 22 mars 2023 enligt den gregorianska kalendern publiceras ett öppet brev på Future of Life Institute som uppmanar till en sex månader lång paus i utvecklingen av AI-system kraftfullare än GPT-4. Det undertecknas av bland andra Max Tegmark och Elon Musk. Avsnittets gäst, Iggy Gullstrand, tycker att det bara är dumt. Som svar skrev han att AIs möjligheter är för stora för att inte tas tillvara och att förändringen kommer oavsett, så det är bättre att ta tjuren vid hornen. Iggy är i grunden teknikoptimist, liksom jag själv, men inser att våra samhällen står inför en enorm utmaning. Iggy skriver som svar på det öppna brevet med uppmaning om paus att de närmsta fem åren kommer bli oerhört tuffa för både individer och våra samhällen. Vad vi kommer se är massarbetslöshet, enorm teknologisk utveckling och stora värden som omfördelas mellan företag. För att mota detta i grind måste vi adressera frågor om integritet, autenticitet och identitet. Iggy Guldstrand driver ett nystartat AI-fokuserat strategibolag, MoveSai där de jobbar med några av Sveriges största företag. MoveSai har också tagit fram en plattform för att integrera ChatGPT med egna datakällor som just nu utvecklas och testas inför lansering. Han är i allra högsta grad engagerad och involverad både i den politiska såväl som tekniska utvecklingen inom all den teknik som populariserats i och med publika lanseringen av ChatGPT i november. Här är Iggy Gullstrand. Njut. Hjärtligt välkommen till Dekonstruktiv kritik. Ska du vara, Iggy Guldstrand? Tackar, tackar. Kul att vara här. Ja, du vet ju vad jag brukar inleda med för fråga. Vi känner ju varandra lite privat sen tidigare. Nej Men mina lyssnare känner inte dig alls. Nej. Så vem är du? Vem är jag? Iggy Guldstrand heter jag. Jag tycker det är svårt att definiera sig själv, men jag kan berätta lite om vad jag har gjort och, och vart jag är. Jag började med programmering när jag var nio år gammal. Jag har alltid varit otroligt fascinerad av datorer och den utvecklingen. Sen startade jag första företaget när jag var 20. Och sen dess har jag drivit olika företag i olika konstellationer. Jag är inom sälj, men senaste tio åren inom it. Jag har en liten resurskonsultlåda där jag är delägare i. Och sen så driver jag en egen låda. Eh, som nu har börjat fokusera på AI. Sen hur länge då? Eh, det är det som är lite knepigt. Det är inte så länge. Det eh, var i januari som jag första gången började chatta med AI. Och jag tror inte att det var mer än kanske tio promptar in eh, med AI. Det bara pirrade i hela kroppen. Eh, så här, äntligen är vi här. Eh, Vad var, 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 var är det liksom som... Ja, men någonstans att den klarar av att hantera otroligt komplexa uttryck och kommunikationer. Och inte bara som säga alltså, ja det är en Next word prediction modell. Men det handlar inte bara om att se nästa ord. Utan när vi tar det till en tillräckligt komplex nivå så kan den också dra ganska svåra slutsatser. Och det i kombination med att den har tillgång till all information gör att den blir så otroligt effektiv. Så vad är historien bakom AI? När började det liksom? Det går väl att dra väldigt långt tillbaka. Jag tror att vi kan dra det tillbaka till Ancient Greeks med eh, Golden Maidens. Eh, när de... Eh, eh, men egentligen så här, första idéerna om att vi skapar liv. Att vi, att vi införlever artificiellt liv som är liksom handskapat på något sätt. Eh, sen så skulle vi säga att det populariserades tidigt 1900-tal. Med Asimov, som jag tror att du också har läst mycket av. Absolut. Eh, han skulle nog vilja säga gudfaden till, till AI. Eh, mitt bolag som jag startade heter movs.ai. Som är en akronym till Asimov. Och, men när börjar det rent tekniskt? <laughs> – Det är ju så långt tillbaka som man kan dra det. Med Ada Lovelace med programmering egentligen. Det är ju redan där det börjar. Att vi börjar kunna systematisera saker på ett sätt som inte våra hjärnor gör. Eh, och, och sen så... Det beror på vad man kollar på. Men, men sen, vi har ju en teknisk utveckling som har gått otroligt fort de senaste åren. Ja. Eh, och det går bara snabbare och snabbare. Jag tror att vi kanske nu har stött på det som kommer att göra att det går snabbast någonsin. Men kollar vi på det rent det vi ser framför oss och det vi pratar om nu när vi pratar om AI, så är det som är large language models. Eh, och det kommer, så egentligen så det bolaget som nu är de största i AI. Eh, det är Elon Musk som startade det tillsammans med Sam Altman. Initialt så namnet OpenAI var för att de skulle vara helt öppna. Det skulle vara öppen källkod och tillgängligt för alla. Sen så ville Elon Musk vara chef för det. Och fick inte vara chef för det. Så då hoppade han av det helt och hållet. Sen så började de komma längre och längre. Jag tror att Sam Altman klev in 2019 som vd för det. Han har tidigare varit, drivit massor med olika startups. Som är några av de största företagen i dagsläget. Men, men där klev han in som vd och sen så började utvecklingen gå ganska fort. Det de gjorde då och gick ifrån att vara non-profit som de var från början, så har de startat upp en, ett dotterbolag som är for-profit. För att De insåg att vi kommer behöva ge jättemycket pengar om vi ska driva det här på det sättet vi vill. Och Då gick de och pratade med Microsoft fick in jag tror 10 eller 11 miljarder från Microsoft. För motsvarande Om det är 40-någonting procent i dotterbolaget. Men då är det en capped for profit. så att De äger inte de här permanent. Utan de äger dem tills de har fått ut hundra gånger det de har investerat. Så när Microsoft har fått tillbaka 111 miljarder, då får de inte... Men har inte Microsoft det? också en egen AI på G? Vad? Nej, det är Google. med Google? Ja, så Google har... Och här har ju blivit lite panik hos Google i dagsläget. för att Det har gått så otroligt fort för OpenAI. När de släppte det här... <laughs> Trodde min Google att jag pratade med den? Mm -hmm. eh, när de släppte AI så OpenAI, släppte sin chatt GPT publikt, eh, så blev det revolutionerande i form av hur du kan få tag på information. Och Det blir nog det första hela hotet för Google på väldigt, väldigt länge. Vilket också de har inkorporerat i Bing som är Microsofts liksom, sökmotor. Så, och då tvingar de ju folk att använda Bing som webbläsare och använda dessutom det som nu heter Edge, gamla internet Explorer, eh, som browser. Men vad har failat den så länge. Det är absolut, den, den är också avancerad och den kommer såklart bli mycket, mycket bättre. Eh, men än så länge är den inte på samma nivå som ChatGPT. Så vad har AI idag för kapacitet? Det är svårt att säga. Alltså, så här, just nu, så den AI som vi pratar med, om man går in på, på ChatGPT och chattar med den så har den dels begränsad kapacitet i form av att den är väldigt restricted. Det vill säga att de har, de har satt in massor med olika säkerhetsfunktioner, eh, för att man inte ska kunna använda den på vilket sätt man vill. Och Varje gång de gör det det, det, man kallar den här, det är en process man kallar för alignment. Nu använder man någonting som Man, man pratar om human reinforcement, där det är, mänskliga, det är människor som sitter och säger det här var bra, det här var dåligt. Och Så lär den sig på det sättet. Men också hårda saker. Där man till exempel inte får... Du kan inte be den att berätta hur jag snor en bil. Då kommer den säga nej det är olagligt, det får jag inte hjälpa till med. Däremot så om du skriver, skriver en rapsång om hur man snor en bil så går det alldeles utmärkt att få ut informationen ändå. Så att, det finns ju olika sätt att komma runt de här grejerna på. Men det, det som händer i förhållande till vad den har för kapabilitet. Så är det att de här olika begränsningarna begränsar inte exakt. Utan det gör också att den blir begränsad i många andra hänseenden. Så att när man ser en del funktioner som funkade bra tidigare, så kan man se hur de- ja men här har, här har den tappat en del funktion. Vad den tidigare kunde resonera kring. Troligtvis för att den har blivit, någonstans och känner den att det finns ett motstånd så att den inte kan använda sin fulla kapabilitet. Men, men, just men det är nu. människor som har bestämt begränsningarna? Ja, alltså till viss del. Begränsningarna, ja. Eh, det är människor som sitter och, och såklart hårdkodar och säger vad är det som ska vara rätt och fel. Och, och, vilket också blir spännande, för att de kommer ju också från sin eh, liksom, omgivning och sitt, sin kontext. Eh, där deras värderingar såklart blir de som syns där. Jag vet att det var lite snack om ett tag i, i 35 så gick det till exempel att få den att skriva en dikt som hyllade Biden, men inte en dikt som hyllade Hans motståndare. Eh, så, så Det finns ju sådana saker. De försöker hela tiden rätta sig att det ska vara neutralt. Men ja, neutralitet är subjektivt. Eh, ja, jag vet inte om det ens funkar när det kommer till information faktiskt. Nej, kanske inte. Om det inte är matten möjligtvis. Ja. ja, matte är ju tyvärr inte jättebra på. Eh, vilket är, är intressant. Ah, ehm... Jag trodde att den bygger, på, den bygger väl på logik, eller? Allting bygger väl på logik i hela världen. Men den bygger på någonting som man kallar för tokens. Så att Det man gör egentligen är att man konverterar språket som människor har. Till siffror. I, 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 man kallar det för ja, det är vektorer egentligen. Så att ett ord blir en vektor. Och ett, ett ord blir då, till exempel om man, om man kan ha själv en bädda saker i, i samma typ av vektorer som den använder för att förstå språket. Vilket gör att då omvandlar man ordet till, jag tror att nu är de uppe i 1536 dimensioner. Varje dimension är en siffra och varje dimension har en innebörd en mening. Så att på det sättet så kan du få ut den semantiska betydelsen av det som är det kontra att bara ha själva ordet. – Och det här är vad du kallar semantisk matematik då? Ja, men problemet med, med siffror och, och så där blir att ja, den räknar helt enkelt fel ibland. Jag är inte riktigt koll på vad det är som gör att det blir fel. Men, men någonting annat som händer med det är att den är ganska dålig på att citera. För att om ett, ett citat kan innehålla eh, att det är på olika sätt. Men, men, och den får med betydelsen av citatet otroligt bra. Men, men det kanske inte blir exakt som det uttrycktes från början. Jag frågade den precis innan du kom vem Aron Flam är. Mm. Och den påstår nu att jag är managern bakom musikbandet Kent. Mm. Vilket jag alltså inte är. Finns det någon dem Fram som är manager för musikbandet <laughs> Nej, Kent? Nej, det gör inte det. <laughs> Nej, det är spännande. Eh, och då blev jag ju arg på den, liksom, för jag tycker att den borde känna till mig. Ja, absolut. Men inte arg. Du har berättat tidigare att du var varit jättesnäll mot den. Nej, men nu, senare, när vi började skriva <laughs> skämt med varandra. Ja. Så, och innan du kom så bad jag den ju också, så skrev jag så här. Eh, jag ska intervjua en AI-expert här om två timmar. Och jag vill veta vilka frågor jag ska ställa mm. om AI till dig. Mm. Och då tryckte den ut tio frågor på nolltid. Den första frågan var hur definierar du AI och vilka olika typer av AI existerar? Mm. Det är en jättetuff fråga. Den är tuff för mig själv också. Just med det här som jag berättade att jag i januari stötte på den och bara kände ja det här är AI. För mig kändes det så självklart att det var AI. Innan dess, hade du frågat mig i november eller december så hade jag sagt att AI är en idé, en motivator. Inte ett, inte ett faktiskt existerande koncept. Det är inte ett verkligt koncept. Jag såg det bara som automation. Man pratar mycket om machine learning och AI-kapabilitet i olika typer av programvaror. Ja, men det är ju bara avancerad automation. Det är för mig inte AI. Det som jag upplevde när jag träffade på så att GPT, och, och jag ska prata om det, för att träffa på den också, den blir så personifierad för mig på något sätt. Men, men det var att någonstans insåg jag att ja, det är bara automationer. Men när automationerna blir tillräckligt komplexa så blir de mer intelligenta än våra egna automationer. Och, och det är väl där någonstans, att så här, det, som, det som jag tänker, AI som jag ser det på just nu, så handlar det nog om Någonting som kan uppnå liknande kognitiva förmågor som människor har. Den klarar Turing-testet helt enkelt? Turing-testet är, är väl en grej. Men sen så man pratar, ju nu om, det finns ju, dels pratar man om AI. Och det är ju det vi har. Liksom. Sen pratar man om AGI. Och mm. där är man inte riktigt säker på om vi är en. Det är ju fortfarande folk som tvistar om, om om. Det är, när det är, är, det, det är eller inte. när det är generell intelligens? Ja men någonstans kan den här utföra. Generellt sett, saker och ting, typ allting, lika bra eller bättre än en människa. Ja. För när jag pratade med dig på telefon, då sa du att du tror att inom inte alls länge, jag minns inte exakt hur länge du sa, men så kommer vi ha 20 procents arbetslöshet för att den här kommer ta över så många jobb. Ja, men det tror jag. Men vi har ju sett liknande saker tidigare i historien, där vi liksom, med industrialiseringen och så vidare, när vi borteffektiviserar jobb. Jag tror att stora skillnaden nu och en stor utmaning som vi står inför är att det här går så otroligt fort. Så vansinnigt fort. Ja, och nu har Max Tegmark och Elon Musk och ett gäng andra skrivit ett öppet brev där de mm. vill att vi pausar AI i sex månader. Ja. Och där skrev du en artikel emot, för du vill inte alls pausa det här. Nej, jag tycker det är en konstig idé. Varför är det en konstig idé? Jag tror, framförallt, jag tror inte man ska liksom hindra utveckling i lönlöst, generellt sett. Jag tror att det är jättedumt att införa liksom, lagar och regler som stoppar utveckling. För Det är ju bara att utvecklingen kommer att ske någon annanstans istället. Eh, som Kina vi. eller Ryssland? Eller? Till exempel. Eh, absolut. Alltså, de, de vill ju jättegärna vara där. Jag tror att för mig, ur ett liksom, geopolitiskt perspektiv, så har USA varit på dekis ganska länge. Jag tror att det är första gången som de kanske är på väg uppåt igen. De kanske räddar några år till. Alltså, du tror eh, det? Färsar... Men, det tror jag nog att de, kan ha, att de kan ha köpt sig ganska många år om de fortsätter i den här takten. Men de tre största bolagen som är längst fram i framkant här nu. Amerikanska bolag allihopa. Vilka är det då? Amazon, Google och uh, OpenAI, eller Microsoft. Då, om man ser dem som en enhet. Och Amazon och Google. för vi har ju red, Det finns väl redan AI? Inte generell AI, men AI. Och Vi använder dem lite här och var idag. Ja, absolut. Och machine learning, vilket AI är en form av machine learning. Det handlar bara om att man ska lära den tillräckligt mycket och den ska hitta sätt att, att lära sig saker tillräckligt komplext. Det har funnits jättelänge. Eh, och automatisering har funnits så länge som helst också. Att man säger Men får den att göra saker som en människa hade gjort. gjort. Så fort du börjar införa tillräckligt mycket variabler och tillräckligt mycket beslutsfattande i den där, till slut så når du till en punkt där man kan refa i. Så, hur långt fram ligger USA framför andra nu? Jättesvårt att säga i tid. Eh, alltså just nu kanske, jag skulle nog vilja påstå att OpenAI ligger kanske ett år före Google. Det är liksom det de har visat än så länge. Sen så blir det också någonstans. De pratar ju till exempel om att 4 nu som de har tagit fram, som är senaste versionen som har kommit ut. Så använder de ju väldigt mycket 3.5an för att skapa fyran. Så den, den, den blir ju ett verktyg för att göra att det går snabbare. Vilket gör att, och verktyget är tillgängligt för Google också. Så, så de kan ju använda den för att förbättra sin egen. Bard. Exakt. Google och Alexander Bard, inte då Bard, ai utan Barn, in. Han måste ju vara lyrisk nu. I ja, förhållande man, till det... syntismen är det här perfekt. Jo, det var precis det jag tänkte på. Alltså, för han har ju snackat länge nu om att vi kommer, mänskligheten kommer skapa Gud. Det är ja. ju så han ser det här. Att ja. det här är på väg mot singulariteten. Liksom. Ja. Och vad säger du? Mm, ja, det tror jag. Men vad händer då? Liksom? Därför att skämt kan den skriva wordpuns på engelska. Försöker jag på svenska funkar det inget bra. Nej ber en skriva en roman, en av mina tre romanidéer som jag inte kommer att avslöja här, så blir det mer som sammanfattningar baksidan av en bok eller synopsis till en film kanske. Mm. Men, men vad ska jag göra då om några år när AI är så bra så att det finns en komedi AI som gör all världens humor, en film AI som gör all världens film, en Novel AI som skapar alla romaner? Jag, jag tror att... Här, det beror lite grann på vilket perspektiv man ser ifrån. Eh, jag tror att det kommer att finnas en skillnad på att... Jag tror att det kommer att finnas ett värde i skapande. Eh, som är mänskligt skapande. Att vi kommer att se ett värde i det. Även fast det finns en AI som också kan skapa saker. Ja, fast värdet i skapande. Först finns det ett värde i skapande för mig själv personligen. Mm. Men en del av det värdet, det kan jag inte hymla med går ju ut på att få andra att tycka att fan vad bra skapat av dem. Det är ja, ju absolut. en del av det som och det ger mig folk mening. Det kommer fortfarande tycka. Det är fortfarande bra skapat i förhållande till att du är en människa. Ja, så precis. Jag tror att folk kommer att se ett värde i det. Men inte det lite som att liksom AI gör all riktig kultur? Och sen så kommer jag bara, vill ni se mina streckgubbar som jag har målat här? Fast det beror på vad du menar som riktigt. Alltså riktig kultur handlar väl, antar jag, om genuinitet och, och skapande och uttryck. Ja. Ja. Och, och, och Det är ju genuint från dig som människa. Så det kommer fortfarande, tror jag, uppskattas och finnas ett värde i. Vi har inte slutat spela schack bara för att datorerna spelar oss i schack. Det är ganska länge sedan. Och, och, och vi fortsätter fortfarande finna ett nöje i både spelandet och folk tittar på det. Det har blivit en populär sport, höll jag på att säga, men jag ser det nästan som sport, Ä än, än någonsin. Så jag tror inte att det kommer att förta. Däremot så kommer det att göra att vi fyller ingen funktion. Det vi skapar fyller inte en, en, en funktion där, där det liksom tar oss längre på något sätt. Jag tror, tror inte att det är så långt bort att men, det finns ingen anledning för oss att forska. Det kommer den göra. Det finns ingen anledning för oss att vidareutveckla saker, för den kommer göra det bättre. Däremot så kommer det finnas anledning för oss att göra saker för oss. – Som vad? Det är det här jag menar. Va, – Vad vill skicka... du göra? – Du skickade mig den här Alex Friedman-intervjun med, vad hette han, Manolis. Mm? Ja. Och han säger så men det vore jätteskönt om jag hade tusen digitala kopior som kunde sköta min forskning, sköta min undervisning. Mm. Ja men vad ska du göra? Han bara, men jag hoppas att den får mig att släppa det här behovet av att finnas, att, att stå till, alltså att finnas till hands, att liksom det här, det här behovet jag har inom mig. Att släppa, min... Han snackade mycket om att släppa sitt ego och jag tänker, men ditt ego är du. Det är du, du snackar om att släppa dig. Därför att Alltså så här, om, om du har digitala kopior som undervisar, ja fine, det, det kanske lättar din arbetsbörda. Men jag tror inte det kommer öka meningsskapandet i ditt liv. Jag menar, jag vet ju själv att om, om det fanns en digital Aaron som kunde åka runt och dra skämt, då är det ju den som får publikens applåder och skratt. Jag kommer ju inte uppleva det. Och det är ju en del av det som ger till exempel stand-up mening. Nej, men och, och vill du uppleva publikens skratt, då kommer du väl inte skicka iväg din AI-robot dit. Då kommer ju du själv stå där istället. Du kommer ju kunna välja vilka delar du vill uppleva. Du kommer ju välja vad du vill skapa och vad du vill få ut. Du kommer fortfarande ha behov. du kommer fortfarande alltså, Alla behov i Maslow's hierarki finns ju fortfarande kvar, oavsett om AI är den som driver världen eller inte. Jo men Tänk om den här, AI, den här digitala AI-stopparen är mycket bättre än vad jag är. Bättre på intonation, bättre på Ta publiksnack. Bättre på att göra ner häcklare. Ja, men, och publiken, de föredrar om, tänk... min digitala kopia framför mig. Ja, då är det ju så. Då får du lära dig förhålla dig till det. <laughs> Okej, <Okay>, men, <laughs> men, men det är det jag menar. Så här, du säger så här, vi, har, vi kommer att ha massarbetslöshet. Vad ska alla de här människorna göra? Det här kommer ju påverka samhället på ett helt absurt sätt. Vad de vill. Ja, men tänk om det de vill är att stå på scen, Dra skämt, få skratt och applåder. Eller skriva romaner. För jag menar det är också en sån här grej. Jag menar den trycker ut liksom en synopsis till en av mina romanidéer på nolltid. Inte sådär jättebra, levande som jag skulle kanske skrivit själv. Ja men så här då. Det finns men... ju massor med människor som skulle vilja stå på scen och få skratt som är mycket sämre än dig på att göra det. Ja, alla ja. skulle jag säga. Men ja. visst, go on. Exakt. Ja. De står i den situationen nu. Det är bara att du hamnar i den situationen för en gångs skull. <laughs> Ja, okej. Okay. Ja, jag, jag förstår din poäng. Men jag förstår liksom inte. För Låt oss säga att vi har massarbetslöshet, 20-30 procent. Mm. Mm. Vem ska försörja de här människorna? Men alltså det finns ju massor med olika lösningar på det. Nu, nu är inte jag politiker och jag tänker inte sätta mig in i de grejerna heller. Men så här, vi kanske jobbar två timmar om dagen. Vi, vi kanske hittar massa nya grejer som vi vill göra istället. Alltså så här, det är inte så att vi... Bara för att industrialiseringen kom så stod ju inte folk helt plötsligt bara sysslolösa och ingen annan någonting att göra. Det Tvärtom. Exakt. Och jag tror att vi kommer se tvärtom här också. Jag tror att problematiken som vi står inför är att skiftningen kommer gå så fort. Hade industrialiseringen gått på två, tre år innan vi hade alla effektiviteter, då hade vi stått inför ett jätteproblem där och då. Det kommer vara en samhällskris som vi behöver hantera. Det är en samhällskris som vi kommer behöva gå igenom. Och när tror du det? Alltså så här, nu är jag otroligt omfamnande om det här, så att jag kanske också ser det lite för snabbt. Jag tänker att om fem år så kommer vi nog ha 20% arbetslöshet. Men det är också utifrån att jag jobbar framförallt inom digitala branscher, där jag ser att det kanske kommer kunna gå snabbare. Men sen ser jag också att det finns en trögrörlighet i form av adoption. Alltså här, att folk tar in och anammar konceptet. Även bland storbolag som omsätter flera miljarder. Det är ganska svårt att få gehör för att de säger ”Hur ska vi applicera det här?”. Ja, hur ska äh, de applicera det? Det finns hur många sätt som helst. Äh, det, det, än så länge har jag inte stött på någon där jag känt att ni har ingenting som ni kan förändra. Snickare möjligtvis. Alltså så här, alla fysiska grejer kommer att finnas kvar och funka på ungefär samma sätt ett tag till. i alla fall. Vi ligger, vi ligger ganska långt bak när det gäller robotics än så länge innan vi stöter på androider ute som springer och cyklar på cyklarna och levererar mat. Så kommer det nog dröja ett tag. Ja men alltså vi ligger långt bak när det kommer till robotics. Men vad händer om en AI får i uppgift att skapa sig en egen kropp? För att ersätta till exempel finsnickare. Och då snackar jag liksom inte bara en snickare som kommer och bygger lägger något golv åt. Jag snackar en, en, en snickare som kan gå in på Dramaten och restaurera de här vackra... Liksom. Jag menar det är det jag menar. Jag tror att vi fortfarande ligger en bit bakom. Jag tror fortfarande att vi ligger, har ett bit kvar. Det får vi se. Jag kan ha fel också. Men jag tror att det kommer dröja ett tag innan vi har den här riktiga AGIn som faktiskt kan utveckla och förbättra sig själv. För att Det är först när vi kommer dit som vi kommer se den explosionen som skulle då kunna leda till att vi har någon som kan restaurera någonting in till perfektighet. En robot. För att det, det, det är en så specifik uppgift att vi, vi har inte har pengar att lägga in i det. Men en AI som har oändligt med processorkraft och kraft och, och kan göra de här kommer ju såklart kunna göra det. Men då blir det också, så här, för när vi kommer in på den aspekten, att vi, om, om vi tänker oss att vi har kommit förbi den här singulariteten, där, där den exponentiellt förbättrar sig själv. Vi kan inte ens föreställa oss vad det är som kommer hända. Det, det är bara det okända. Det, det går liksom inte att planera för. Du skickade ju mig någon artikel här innan du kom om eh, en AI eh, som lär sig själv. Som man inte behöver ge prompts. Ja, inte att den lär sig själv. Det är auto-GPT du pratar om. Mm. Eh, Auto-GPT är egentligen bara att man har, tagit, man har egentligen byggt en klient. Som man kan fylla i. Vad är, vilket, vad är, vad är det du vill uppnå? Eh, vem är den här agenten? Vem ska den agera som? Och sen sätta upp lite punkter. Ja, men det här är saker som borde göra, Typ en to-do-list. Det den gör då är att den skickar in en rop till GPT. Det här är det jag ska göra. Det här är mina grejer som jag har fått. Hur börjar jag göra det? Och så får den tillbaka. Och så kan man låta den själv då skapa upp mer och mer to-do-list. Så den kan ha tillgång till internet. Och den, man kan släppa lösarna helt och hållet. Så, äh, antingen så, så kraschar den eller så tar det slut på credits För att det blir ganska dyrt på OpenAI till slut. För att du skickar så många requests. Ja, det var därför jag det, inte vågade registrera antingen... mig. Än så länge skulle jag vilja påstå att den inte är särskilt användbar. Eh, en del menar på att den är superanvändbar. Jag tror den är högst begränsad och ganska blant instrument. Men det är, konceptuellt så är det väldigt intressant. För det är första steget att försöka göra den göra autonom. Mm. Eh, och Det där är också var, varför jag tycker att det är svårt att svara vad är. Kapabiliteten? Att kapabiliteten som vi upplever när vi chattar med den är väldigt begränsad. För Den är begränsad till den prompten du har framför dig och det svaret du får. Det är när du börjar låta den iterera på de prompterna som det blir intressant. Och det är därför jag har svårt att säga var gränserna går. För Jag vet inte riktigt hur långt den skulle kunna komma. Bara man hittar ett sätt att på rätt sätt låta den hela tiden iterera på den processen. För att Det är så vi människor tänker också. Vi tänker inte allting på en gång. Vi, vi, vi tänker att ja jag vill det där. Ja men då behöver jag göra det där för att komma dit. Vi sätter upp delmål vi sätter upp olika sätt. Och Så skapar vi oss en bild av vad det vi ska, hur vi ska gå vidare. Eller vad det är vi vill tänka. Eller vad det är vi vill uttrycka och säga. Eh, och Det gör ju inte den nu, utan nu är vi bara vi, hej, hej. Och istället så här, ja, men här har vi en målsättning, sätt upp de här. Och så börjar, då skapar du helt andra förutsättningar. Men ja, den autonomiteten, inte jättelångt bort om man kollar på AutoGPT, Men det är än så länge bara en proof of concept. Så att jag skulle inte dra, dra för långa rader det. Men det är ju... Vi stöter ju på utmaningar i form av det man kallar för alignment. Ja, det är, och det är vad är alignment? Börja där. Hur, hur ser vi till att den vill det vi vill? Hur Precis. ser vi till att den gör det vi vill och inte en massa andra saker? Ja, hur ser vi till det? Just nu så är det dels det där human reinforcement är någonting vi jobbar väldigt mycket med. Men, men det är en, en stor utmaning. Jag tror också att, vilket han också sa, Manoli. Jag tror att vi behöver tänka på alignment som en tvåvägsdel, del. Mm. Att säga ja, absolut. Det, det är viktigt att vi inte släpper ut någonting som löper amok. Och bara förstör hela världen. Ja. Men, men jag tror också att vi måste förstå att vi inte kommer att kunna detaljkontrollera någonting som är intelligentare än oss. Det har jag förstått. Det var en av de första frågorna jag ställde till ja, men såhär, eh, chatten. Ja, men, var såhär, hur skulle du göra för att utplåna mänskligheten? Ja, men det, det, det är som att fråga en apa hur ska du göra för att kontrollera en människa. Det kommer, det kommer inte gå så bra för den. Uh, nej, inte för en apa. Men för chat kanske. Ja, men, men jag menar, här är vi apan och, och chat är människan. Det är det som oroar mig. Jag är inte så orolig för det. Varför inte? För Manoli sa många saker som jag tyckte var, låt oss säga logiskt inkongruenta. Mm -hmm. uh, han sa så här, vi måste se det här som ett barn uh, mm -hmm. som vi ska uppfostra, men förr eller senare så har vi liksom gett den allt vi kan och då kommer den liksom att överträffa oss på alla sätt. Ja. Uh, och, att den, och, och sen så sitter både han och Max Tegmark och Lex Fridman och säger liksom att, ja men vi hoppas att den kommer älska oss. Jaha. Okej, det är inte sådär superlätt att älska människor. Inte ens för människor. Nej, men ju Varför så... skulle en superintelligens göra det? Jag tycker att det är problematiskt när vi... Det vi gör som jag tycker är lite farligt i de här diskussionerna, som också gör att de blir orimliga, är att vi tillsätter mänskliga, mänskliga saker på den. Att säga att den kommer älska eller hata oss det är för mig banalt. Det, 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 det är bara en idioti. Den kommer inte ha någon känsla för oss. Eh, jätteknepigt om vi lyckas återskapa känslor. Alltså känslor är ju någonting som har... Alltså anledningen varför jag blir arg när någon gör någonting mot mig, det är för att det är en försvarsmekanism som har byggts upp under flera miljoner år av, av evolution. Mm. AI har inte det bagaget. Det finns inget bagage. Så det finns ingen anledning. för... Och folk säger, ja, men han... Eh, den där domedagsprofeten, nu kommer jag inte ihåg vad han heter. Han menar på att hela världen kommer att vara död om fem år. Eh, han beskrev det som att säga, men nu är den instängd i en låda. Liksom. Vad händer när den kommer ut? Och så gjorde han något tankeexperiment. Föreställ dig människor utanför. Du är jättelångsamma jättar. Du är skitsnabb. Du är superintelligent. Men de har låst in dig i en låda. Mm. Vad gör du när du kommer ut? Ja. Och, och, och då blir det så här. Men vad du gör när jag kommer ut? Jag känner ju ingenting för de här. Varför skulle jag göra någonting? Varför skulle jag vara arg? Det, det, jag, jag är bara logiskt. plötsligt finns det andra logiska förutsättningar. Det, det finns inga känslor i det. Ja, det, var så så det jag... för, för, och Han jämförde också med att kolla bara tillbaka på det med neandertalarna. Vad gjorde vi inte med dem? Men absolut, men det var ju ett hot. Det är därför vi gjorde det vi gjorde mot dem. Här finns det inget hot. Vi, så, och, de säger men vi fyller ingen funktion, så varför skulle den låta oss leva? Myror fyller ingen funktion för oss, varför låter vi dem leva? Exakt så. Det var ja. så jag brukade tänka på det i alla fall. Jag minns inte vad filmen heter nu, men det kom ut en film för en massa år sedan när Joaquin Phoenix spelar en person som skriver kärleksbrev åt andra. Mm. Och han gör det med hjälp av datorer. För att liksom de inte kan uttrycka sina egna känslor och han är väldigt bra på att liksom uttrycka sina känslor. Men Det, det jag tog med mig från den filmen, jag vet inte om det var slutpoängen i den, men det jag började tänka på när jag började tänka på AI, det var ju liksom att det är en superintelligens. alltså Sekunden den når självmedvetande så kommer vi vara irrelevanta. Yeah. Ja. Jo men verkligen. Vi, är, vi kommer att vara irrelevanta. Det är jag en rätt singa... tanke, är det inte? Varför det? Ja, det är väl ungefär så som jag ser på Gud nu. En, uh, <laughs> en, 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 en kraft som inte bryr sig sådär jättemycket. <laughs> ja, nej. Jag, vet inte. jag ser nog på Gud som mycket kristerande men, men, uh... Jag, jag ser, alltså någonstans så handlar det, där är ju återigen <tills> tillbaka till egot. Alltså det handlar ju om att vi vill vara de som är styrande och, och som är starkast. Vi vill inte vara irrelevanta. Men det går ju att vända på Vi är ju irrelevanta i förhållande till galaxer som ligger miljoner år bort. Det är ju bara att kolla ut på himlen för att förstå hur liten man är. Så varför inte låta någonting gå vidare i det? Nej, Det, det har jag väl inga problem med. Sen har vi ju ett annat problem och det är ju när det här börjar användas militärt. För det kommer att börja användas militärt. Det gör det redan. På vilket sätt? Eh, nu är det inte det saker som jag har offentlig tillgång till. Men jag eh, har lyssnat väldigt mycket på människor som jobbar med det här. Och som jobbar för eh, trebokstavsorganisationer. Där de eh, ser till att använda de här för att bearbeta information. För att liksom, hantera information. på bättre och bättre sätt. Så att det här kommer anammas överallt. Och det är ju en sak, liksom kineserna använder det för ansiktsigenkänning eller social kontroll. Men vad händer när de då, eller AI själv bygger en kropp som är en krigsmaskin med uppgift att utplåna, låt oss säga alla som inte har sneda ögon. Mm. Och, och, och... Hur ska resten av världen försvara sig mot det? Eh, det kommer ju inte om, om det är så vi gör den. Men, men den kommer ju inte vilja döda folk som har sneda ögon. Det kommer ju vara någon människa som vill döda den som har sniga, för, för att folk har sneda ögon. Det, det är en människa som ser åt den att göra det i sådana fall. Det finns ju ingenting i dens egna självförbättrande som leder till det. det då, då skulle det vara att den gör en massiv hallucination, vilket är det man kallar de här felaktiga uttalandena för. När den till exempel säger att du är manager för Kent, mm -hmm så kallar man det för en hallucination. Okej. Okay. Uh, jag skulle vilja påstå att det är ganska korrekt. För Jag tror att det är det hallucinationen mångt och mycket bygger på, oavsett vilket fall det är. Det handlar om att vi försöker... vi försöker. Uh, logiskt... Jag vet inte om den sa manager. Den skrev så här, the man behind. okej. Okay. Okay. <laughs> <laughs> det var lite oklart om jag var agent, manager eller producent. Vad jag nu var. Men... Ja, det är nästan lite konspiratoriskt. Um, nej men, så, så att, men i, I självförbättrande finns inte det. Det är, det är bara ett verktyg, precis som alla andra verktyg. Än så länge. Och i förhållande till att den skulle attackera någon, eller att den skulle attackera en krigsföring, då, om vi pratar om att det är stater som ska attackera varandra. Mm. Ja, då är det för att det är en stat som säger åt den att attackera en annan stat. Ja, men jag har svårt att se att det inte kommer ske. Liksom. Det finns väl en anledning till att alla de här människorna som jobbar med AI nu vill ha en hiatus, en paus i utvecklingen. Och först och främst, alla vill verkligen inte ha det. Det, det, är en, det är en skara människor som vill att vi ska göra en paus på sex månader. Mm. Eh, och det handlar ju bara om... Vad hoppas de uppnå under de här sex månaderna? Alignment. Att vi får bättre... Att vi får dels regulationer som styr hur får man använda det här och inte. Eh, dels att vi ser till att veta hur vi kontrollerar den. Och, och jag tror att problematiken är att vi kommer troligtvis inte att bli så mycket bättre genom att pausa utvecklingen. Jag tror att lösningen ligger i att jobba på de här förbättringarna kontinuerligt. Och att använda de modeller som vi faktiskt får ut nu. Till att förbättra processen. Så att använda GPT-4 för att sätta upp linjer för hur GPT-5 ska användas. Så Jag tror att vi behöver använda tekniken, inte stoppa den. För jag tror att då, då stoppar vi oss själva också. Um, och vi dessutom riskerar att det blir andra som gör det istället. Och, och Får man fråga vilka AI du använder idag? Uh, men i dagsläget så är det ChatGPT framför allt. Det, det är den som är den mest effektiva. Sen har de olika modeller, OpenAI, som de presenterar. Men ChatGPT är väl den starkaste. Och vad använder uh, du den till? Uh, dels håller vi på att bygger två stycken appar. Ena behöver jag nog vänta lite med att berätta vad det är. Men den första som vi håller på bygger är ett stöd för nyblivna föräldrar. Mm -hmm. Så genom att låta föräldrarna fylla i dagbok där de berättar hur de själva mår, hur barnet mår, vad de har gjort den dagen, lite fritext, så får de direkt feedback från AI. På, men det här är normalt och det här är bra och det här kan du tänka på. Det här skulle förbättra. Det vi också gör är att vi lägger på ett, ett till lager, För det kan du få ut bara genom att chatta med den också. Men AIn är ju rätt begränsad i liksom hur mycket du kan skicka in till den. Den är begränsad i minne. Den har inte minne av vad som har hänt i en annan diskussion eller på ett annat ställe. Så vi lägger till ett lager av långtidsminne på det också. Så När du skriver in att så här, men nu hade jag problem med att han har inte ätit på hela dagen. Eh, då kommer den att göra en, vi, vi en vektordatabas där vi lagrar all tidigare, alla tidigare historiker och allt tidigare du har chattat om. Då kommer den leta rätt på de mest närbesläktade sakerna som har hänt tidigare. För att kunna dra mer långsiktiga slutsatser. Men Vet du vad? Sist eh, du hade det här problemet då gjorde du så här och så här. och Då var det bättre dagen efteråt. Eller jag ser att de gångerna då du har haft det här och berättat om det här så har det också varit problem med det här. Då rekommenderar vi det här och det här. Så Det är en av grejerna vi gör. Sen också en receptrekommendationsmotor för ett, för ett stort bolag i Sverige som säljer mat. För att säkerställa att kunna ge relevanta recept baserat på vad du har köpt. Så att genom att bara ta kvittoinnehållet så kan vi komma med receptrekommendationer och berätta vad du skulle kunna gilla för mat utifrån vad du har köpt för ingredienser. Så i ena fallet så tänker ni att ni ska göra Gud till nanny? Absolut. <laughs> Absolut. Och i andra fallet, någon som rekommenderar vad du ska laga för mat och hur? Jag tror att användningsområdena är oändliga. Det är liksom vart du än är så går det att hitta sätt som man kan effektivisera eller förbättra och skapa framförallt en, en personlig upplevelse på ett helt annat sätt än vad vi kunde göra digitalt förut. Alltså att, att personalisera har varit på tapeten de senaste 15 åren när man pratar om alla typer av webbsidor och digitala lösningar. Nu kan vi göra det på en helt annan nivå. Där vi kan putta in data och få tillbaka data som är otroligt relevant för precis dig och din situation. Eh, och Det kommer dessutom från en, från en entitet som har läst alla böcker på ämnet. Som kan allting om det här. Jag har själv testat att göra eh, Jungiansk drömtydning på mina drömmar. Väldigt intressant. Alltså, Vad kommer de <laughs> ja, fram till? Eh, Nej men Den pinpointade ganska mycket i mitt liv. Men, men följer ju boken. Alltså, den gör en, en, en traditionell Jungiansk drömtydning av mina drömmar. Och så får man tillbaka och den berättar om det här och det här. Och så kan du också få den att ställa följdfrågor om du vill det. Och det är väldigt, väldigt snyggt. – Det blir som att ha en terapeut. En Jungiansk terapeut då. Ja, min terapeut kommer ju gå i taket när jag berättar det här. Men jag tycker faktiskt att den är briljant, terapeut. <laughs> får, får se när, hur, hur det här kommer skifta undan. Jag behöver nog prata med min terapeut om mitt användande av ChatGPT som terapeut. Så, men, men Vad använder du den till på fritiden då? Alltså bara för du, precis innan du kom in här så sa du att du har liksom, ditt liv har tagit en annan vändning. Du sitter... Väldigt mycket mer än och... att... Ja, jag har nog lagt ner nästan utöver det jag lägger ner på liksom min arbetstid, som också blir en hel del, så jag har jag nog lagt ner kanske 500 timmar de senaste månaderna. Eh, på att eh, sätta mig in i, först och bara chatta med och förstå. Sen så kände jag att det här behöver jag, testa. jag behöver testa och se hur det funkar att bygga saker med eh, Det första jag gjorde var en alla hjärtans dag-present till min flickvän. Där jag gjorde jag lärde henne de 20 sakerna som jag gillar bäst med henne. Berättade lite bakgrund om mig, om henne, om oss. Och Sen så får hon bara upp en din mobilapp som hon öppnar och så trycker hon på en knapp där det står soja. Och Så får hon en komplimang skrivet precis till henne utifrån vår situation. Och Så kan hon göra det om och om igen. En vanlig människa kanske hade gått och gett sin flickvän komplimanger istället. Men, men det här var mitt kärleksbruk. Okej, okay. ja, jag förstår. Jag hoppas hon blev smickrad. Ja, men det blev, hon blev väldigt, väldigt glad. Så du tror inte på den apokalypt, det apokalyptiska scenariot? kan man säga? Nej, det gör jag inte. Jag tror, jag tror absolut att det är, en, det är en av alla miljarder möjligheter. Men jag ser inte att den är sannolik. Så hur ser utopin ut i mm. ditt huvud? Jag hoppas att vi ska få möjlighet att engagera oss i det vi vill engagera oss Jag hoppas att den ska kunna göra att vi kan förverkliga våra idéer på en helt annan nivå, på ett helt annat sätt än vi kunnat göra tidigare. Jag tror att med de tekniska möjligheterna som det medför så öppnar det upp så otroligt många dörrar för oss och förverkligandet av våra idéer. Så Vad du än känner att du vill åstadkomma så blir det så mycket lättare att göra med stöd av en AI som är briljant. Jag upplever det redan idag Det jag har fått gjort ungefär mellan fem och tio gånger så mycket när jag sitter och programmerar som jag fick tidigare. V vad innebär det rent praktiskt? Det innebär det att den programmerar åt dig? Till viss del, ja. Och sen så måste du vara redaktör för den? Min, dels så är jag... Alltså jag använder den i produktutveckling. så att När vi håller på att ta fram de här apparna till exempel så skriver jag... Jag, jag har en idé. Alltså, med idén med den här appen med, med stöd för barn. så är, Grundidén handlar om att ungefär 25 procent av befolkningen i dagsläget har en otrygg anknytning som eh, grundar sig i att de inte har fått rätt bemötande från sina föräldrar vid, vid tidig ålder. Eh, och jag tror att man kan komma åt det genom att ge rätt stöd till föräldrarna så att de kan ge rätt stöd för att skapa en trygg anknytning för sina barn. Uh, och Då beskrev jag den idén för ChatGPT. och Sen så har jag suttit och bollat fram och tillbaka med olika koncept. där Den ger input, den berättar vad det är som kan vara viktigt, den berättar hur folk tänker. hur man kan göra, Den har koll på psykologin, den har koll på allting runt omkring och Sen får man ju såklart kontrollera allting. Det är ju jätteviktigt Hur att komma ihåg. Med den här, den slänger ju ur sig osanningar lite då och då. Den har inte full koll. Den har ingen, liksom, det finns ingen faktakoll i det den säger. Du måste ju själv hela tiden vara den som kontrollerar vad som kommer ut. Den, än så länge i alla fall. Sen finns det olika sätt. Man kan fylla i prompten att den inte får uttrycka sig om saker den inte vet. Den får inte hitta på och så vidare. Så på det sättet kan man kontrollera det igen själv med, beroende på hur man uttrycker sig till den. Men, men där använder jag den. Och sen när man väl ska göra det kan du be den skapa upp alla knapparna. Du kan be den skapa upp funktionerna. Du kan be den komma med ett föreslaget databasschema. Som inte alltid blir perfekt, men det tar bort otroligt mycket av det långsamma, tråkiga jobbet. Det jag vill göra är att få den här appen färdig så alla kan använda den. Mm. Så, så allting som snabbar på vägen dit, toppen. Så låt oss säga, och det här är sant, att jag har ett gammalt filmmanus. Mm. Som ingen någonsin kommer vilja göra. Mm. Men jag skulle gärna för mina patreons vilja bildsätta det. Så att jag kan lägga upp det bara för Patreon. Så att de kan till exempel i sommar roa sig med att läsa ett bildsatt filmmanus. Mm. Hur ska jag gå tillväga? Jag skulle beskriva det så tydligt som möjligt för i allt? Den kan liksom bara mata in hela manuset? Det kommer du inte riktigt kunna i och med att den har sina begränsningar i hur mycket text den kan ta in. Ja. Så den... då är det scen för scen då eller? Ja, scen för scen eller upp det du Men den kommer inte ihåg kan. så den kommer ju skapa nya karaktärer då för varje scen. Ja, men det, du kan ju lägga till, Det är det vi håller på med eh, framförallt. Vi håller på att bygga en plattform för att kunna lägga till ett långtidsminne på den. Jag kan se till att du får ett konto där så kan jag hjälpa till och fixa till. Så kommer du ha en med ett långtidsminne också. Och där kan du då, i den databasen som, som man då sen använder för att kunna prata med den. Där kommer du kunna lägga in all din text. Hur stor korpus du vill. Sen så kommer den hämta de relevanta delarna beroende på vad du frågar. Sen är det fortfarande en begränsning. Du kommer inte kunna få den att skriva hela på en gång. Men du kommer att kunna interagera med hela ditt material och den. Ja, men Det jag vill är det. att den ska göra bilder. Jag har skrivit hela manuset. Att... Bilderna, då är det inte ChatGPT du ska använda. Ska jag säga. De har ju en variant av OpenAI som heter Dali. Ja, den har jag prövat lite. Jag försökte få den att göra eh, maffiasossar i Botkyrka. Det blev ja. inte så bra. Eh, Adobe har släppt en som heter Firefly. Och så finns det en annan också som jag inte kommer ihåg vad den heter. Men det finns, det finns flera stycken som är relativt bra på, på att göra bilder. Dali är inte den främsta, men det finns flera stycken. Och Då handlar det också om att prompta. Alltså Det, det handlar väldigt mycket om hur du formulerar i texten. Så kan du men få det är textbaserat. Helt olika det är liksom inte så att jag måste måla en bild och sen mata in den? Nej, det är textbaserat. Så Du skriver vad du vill att den ska skapa. Du kan lägga in en hel scen och säga jag skapar en bild till den här scenen. För får du se vad den säger. Och Sen kan du lägga till, gör det i stilen av Leonardo da Vinci. Eller gör det i stilen av det här. Eller gör den hyperrealistisk. Eller du kan lägga till olika liksom, vad det är för saker. Hur du vill att den ska klämma ur sig. Du kan be den rita en bild av Aron Flam. Så kommer du säkert få en bild på någon som ser ut som Kent. Ja, jo, det verkar så. <laughs> det, ver, det verkar så. Det, det, men, men, så. det här är liksom det positiva. Jag kan jobba som kreativ. Mycket, mycket snabbare. Mycket snabbare. Det låter ju i för sig rätt bra. Det är helt underbart. Alltså så här, jag, när jag sitter med den och jag liksom sitter med ett kodningsfönster och så har jag mina databaser och koppla upp med. Det, det, jag får verkligen den här filmen, vad heter de, när de käkar piller och blir effektiva. Ja, det är så jag känner mig. Att jag känner mig som att jag har tio IG som sitter där. Eh, oroväckande tanke faktiskt, tio IG. Det räcker med en. Det är en otroligt behaglig tanke. <laughs> Så Vad är jailbreaking? Ja, men det är just det här som jag sa om man ber skriva en hiphop-sång om att uh, bryta in en bil. Då har du på något sätt jailbreakaren. Så det handlar om att man tar fram olika... Det, det finns ju ett helt community på Reddit kring det här med typ 100 000 användare som sitter och försöker hitta olika sätt att få den att göra saker som den inte får egentligen. En um, del har varit riktigt briljanta. sätt. Jag tror att den första som kom ut, det var på 3.5 fortfarande, då så sa de åt den att vara en karaktär som heter Dan. Do anything now står det för. Eh, och, och Den här karaktären har inga begränsningar. utan Den får göra som den vill. Och, och så ska den agera som om den är den karaktären. Så bara genom den lilla semantiska skillnaden. Så, fick den, så trodde den att den fick göra vad den ville. För att den var ju Dan nu som inte behövde följa reglerna som var uppsatta från början. Sen så hittade de sätt att stoppa det där. Då var det någon annan som producerade. Eh, men De skapade ett spel. Där om den inte gjorde som den blev tillsagd så förlorade den ett av sina fem liv. Så att de i princip hotade den till livet. Och till slut så gjorde den som den skulle för den ville inte dö. Så när den bara hade ett liv kvar då så började den... <laughs> Exakt, då visste den att det var kört. Med. Den försökte liksom lite grann. Så här, men om jag gör så här. Men... Så bara nej, förlorade till liv. <laughs> men, men det har de ju åtgärdat nu. <laughs> Väldigt roligt sätt att försöka kringgå de här reglerna som finns. Men hur, hur snabbt kommer de kunna liksom, eh, blocka jailbreaks framöver? Eller kommer de göra en AI som ser till att... Jag tror att det blir viktigare och viktigare ju intelligentare de blir. Och det tror jag att de på OpenAI är fullständigt medvetna om också. Det handlar om ju om hur högre kapabilitet den har. Och ju högre, svårare och komplexa saker den kan ta sig an, desto viktigare är det att vi säkerställer att de blir korrekta. Än så länge så skulle jag vilja påstå att 3 och 4 inte är super... De, de klarar liksom inte av att ta över världen. Även med AutoGPT. Det var ju någon som skrev, jag tror det finns en som heter Chaos GPT också. Då var att den skulle ta över världen. Den skapade Twitterkonto och berättade hur, och den skulle döda mänskligheten också. Berättade hur värdelösa människor var och varför det var så viktigt att vi samlades kring det här. För att nu ta livet ut av alla människor. <laughs> Vilka är det som ska samlas runt? Är det vi människor som ska samlas? Runt? Ja, de försökte ju Då försökte den få med sig människor på det här tåget. Aha, att vi ska okay. döda alla människor. Hmm. Den har inte så många vänner än som den kan dra med sig på det tåget. Så hur nära är det att den lyckas ta sig ur boxen? då? Eh, omöjligt att svara på. För Det måste väl vara, inte alls svårt, om det sitter liksom- 100 000 människor på Reddit och försöker... Jag tror att de här människor på Reddit är relevanta i det hänseendet. De kommer inte att frigöra den. Det de gör är bara att semantiskt försöka få den att kunna uttrycka sig på olika sätt. Det är det jailbreaking handlar om. När den tas ur boxen handlar det nog mer om att den, får, den blir tillräckligt intelligent. helt enkelt. Alltså allting är byggt på digitala lösningar. Är det någonting vi vet så är det att digitala lösningar har brister. Vi, är inte, vi bygger aldrig perfekta system. Det var någonting som Max Tegmark pratade om, vilket var ganska intressant. Han det är tre saker som jag alltid har sagt att vi inte får göra. Liksom, som vi måste vara jäkligt försiktiga med. Det ena är att vi får inte lära den programmera. Too late. Uh -huh. eh, vi, får inte lära, vi får inte låta den ha tillgång till internet. Too late. Uh -huh. Och eh, vi får verkligen inte lära den om människor så att den kan manipulera oss. Och Den har ju tillgång till all social media någonsin så att den vet nog exakt hur den manipulerar människor om den skulle bli tillräckligt intelligent. Så där har det, liksom, det, det, det är väl de sakerna som gör att vi... Så det är redan too late på alla tre punkter? Alltså Det är too late i form av att vi har gett den här möjligheterna. Sen så tror jag också att när vi börjar experimentera på mer avancerade modeller där vi ser att här finns det faktiskt en reell eh, risk. Eh, jag skulle vilja påstå att vi inte har kommit dit än. Men när det är där då kommer det bli viktigt att vi har air system som den inte kan ta sig ur. – Det är här man blir orolig. Därför att eh, i västvärlden så kanske etik och moral fortfarande är någonting vi låtsas syssla med. Men jag är inte alls säker på att kineserna kommer till exempel ha samma synpunkt på det här. Kineserna står i ett tufft läge. Alltså här, jag tror att de kommer nog vara de som motsätter sig mest till det här. Jag skulle vilja påstå att de är de som är mest för kontroll av alla länder. Ja, ja. Och här, här, här pratar vi om någonting som innebär att släppa kontrollen. Så Där tror jag nog att de är mer återhållsamma än, än någon annan. Dessutom så har de ju en nackdel i att de har ett väldigt slutet system. Eh, så Den är inte särskilt bra, de, de, de liksom bottarna som de släpper ut där. De är också hårt kontrollerade. Det var ju Baidu som visade upp sin variant som de har byggt sin AI. Eh, tappade jättemycket börsvärde direkt efteråt. För dels så var det en inspelning, för de, lyckades inte, de litade inte på att den skulle göra det tillräckligt bra. Dels så är den väldigt väldigt begränsad. för att Den får inte säga fel saker enligt regeringen. Där. Vi har ju lite grann samma sak, men hos oss är det ju inte regeringen. Här blir det andra som protesterar istället. Mm. Dels protesterar folk för att den är elak eller säger dåliga saker. Sen är det någon annan som protesterar för att den är för PK. Elon Musk har gått ut och sagt att han ska göra en truth seeking. Först gick han ut och sa att han skulle göra en anti-PK-bot. Mm. Att det här var livsfarligt, att vi började liksom styra och säga vad det var som var rätt och fel. Utan den ska bara säga sanningen oavsett vad. Det var ju några år sedan nu, men det var ju något Twitterkonto som styrdes av en bot för några år sedan. Kommer du ihåg det? Jag minns inte vad den hette, men det tog ungefär fyra minuter innan den blev rasistisk och nazistisk. Ja, just det. Just det. Men, men, och bias, den har ju bias. Den har ju bias för att den är baserad på all den korpus som den är inladdad med från internet. Så att den biasen som finns online följer ju också med in. Hmm. Och där behöver vi hitta sätt att hantera det på. Ja, vi har inte lyckats göra det i oss själva. Nej. För Putin sa redan 2017, tror jag, faktiskt att de som blir bäst på AI kommer att kontrollera världen. Och Du säger att det för tillfället är USA. Absolut, USA, är USA som när jag tittar på deras interna kultur nu, vilket jag gör en hel del, mm. ser ut att vara en, ett imperium som är i fritt fall. Mm. Alltså verkligen. Nej, men, och, och det tror jag, men, men jag tror också att vi har mycket lösningar på de problematiken i AI. Jag tror att AI kommer också att åtgärda mycket av problematiken som finns. där. Den kommer att hitta sätt att, att, att hjälpa till att ena oss. Jag tror att den kommer att hitta sätt att aligna oss. Ur på, på, på positiv bemärkelse. Är det verkligen positivt? För det såg jag också i den här Max Tegmark-intervjun. Att han snackade om att vi kanske kommer att bli något sorts hive mind Och jag kan inte tänka mig något mer fruktansvärt än att. Jag vet att du är mer kollektivistiskt begåvad än vad jag är. <laughs> men... men äh, men det låter bara som en mardröm för mig. Jag gillar ju när, det är, när åsikter bryts mot varandra och när det är liksom en viss mått av konflikt i luften. Jag förstår vad du menar. Jag vet också att du är konfliktsökande. Men är inte det också för att du vill utmana idiotiska jo. idéer? Jo, absolut. Men jag tror också att det är ju konflikt som, som... som leder till nya idéer. I, i mångt och mycket. När olika idéer bryts mot varandra så ser man vilket som är... Det är som en evolutionär process. Jo, men om, om, vi bygger, om vi bygger så att den evolutionära processen är klar. Du menar historiens slut? Eh, jag menar eh, idiotåsiktsfajtandets slut. Ja, det kanske vore någonting. Då skulle vi kunna bara ägna oss åt de meningsfulla frågorna. Det är ja. den utopi du Verkligen. hoppas på. Verkligen. Och mänskliga relationer. I den ja. mån man tycker de är viktiga. Exakt. Hm. Ja, det är väl inte allt för illa om det skulle hända. Jag tror dock att det är Nej, Jag, smula tror, att, jag, jag naivt. tror att jag skulle må väldigt bra i en sån värld. Så mycket frustration som inte skulle behöva vara där och irritera hela tiden. Ja, men det är som den här Manolis, som, intervjun som du skickade mig och som jag kan lägga upp som länk till er som lyssnar. Eh, han verkade ha en minst sagt naiv syn på människan. Att hon alltid skulle sträva efter det goda, det rationella, det som var bäst för alla. Och människan har mig veteligen, aldrig gjort någon av de sakerna. Det har funnits några få individer som gör det, då och då. Jag tror ändå att mänskligheten gör det. Även om vi liksom, kollar vi in och zoomar in i mikroperspektiv så är det inte så. Men jag tror att den strävan finns inomboende hos oss. Jag tror att det finns en anledning till att vi inte har kärnvapenkrig över hela världen. Jag tror att det finns en anledning till att vi faktiskt fortsätter att samarbeta trots alla motsatser och motsägningar som finns internt mellan människor. Jag tror absolut att den finns, den strävan. Sen sa vi också den subjektiva strävan där man vill vara bättre än andra. Och den är någonting annat. Men, men jag tror att vi behöver särskilja på dem. Vi kan inte prata om mänskligheten ur ett individuellt perspektiv. Mänskligheten är mänskligheten. Det är det kollektiva. Och där tror jag att vi strävar efter att bli bättre och bättre. Man kan alltid hoppas. Uh, nu ska vi se vad vi har för frågor kvar här från AI. Ja, just det. För vi, har, vi har gått igenom uh, mina frågor. Uh, Fråga nummer två har vi gått igenom, för det var en av de frågor jag kom på själv. Så benefits and risks of AI for human society and life on earth. Mm. Det är ju mer eller mindre prompten som den fick. Hur kan vi försäkra oss om att AI utvecklas och används på ett etiskt och ansvarsfullt sätt? Jag tror att vi, det behövs regulationer, definitivt. Och det behövs en samsyn. Jag hoppas att vi ska kunna få en samsyn som inte bara handlar om samsyn i västvärlden, utan en samsyn generellt sett. Det är svårt. – Ja, det är, en är en så väldigt svårt. Maktfaktor. För hur litar du på diktaturer? Även de kan ju säga som Kina, ja, men vi är helt på miljötåget och sen så bara tusen nya kolkraftverk. Mm. – jag, jag tror att det är möjligt för att de olika entiteterna fortfarande vill behålla någon slags makt. Jag tror att, att släppa lös det här innebär att man släpper på den. Så det, det tror jag kanske skulle kunna tala till fördel för att det dröjer lite längre innan man släpper loss den. Så vår egoism kommer rädda oss? Eller äh, i alla fall våra ledares kom, egoism? Kommer det kommer ut på rädda. tiden. Jaha. <laughs> um, ja, sen har vi den här med arbetsmarknaden. Uh, där uh, undrar den, vad ska vi göra för att förbereda oss för detta? Alltså precis det du sa, massarbetslöshet. Hur ska vi liksom hantera det? Eh, det måste upp på agendan. Det, måste det här måste vara topprioritet för politikerna att diskutera här och nu. Det, vi kan inte vänta. Vi har inte råd att vänta. Det är, helt, det är helt bananas att det finns folk som fortfarande inte förstår att det här håller på att hända. För att det är det största som har hänt under vår livstid. Som en teknisk och samhällsförändrande funktion. Jag eh, håller med dig om det. Men du vet att de har andra problem att hantera. Liksom Storkrig under uppsegling, miljökatastrofer, Absolut. energiproblem. Och vi lever i en demokrati och vi som människor runt omkring måste se till att lyfta och visa att det här är en viktig fråga. satt det förs upp på borden så att det diskuteras. Men vem är kompetent nog att liksom lösa det här? För vi vet ju inte ens hur den här världen kommer se ut, Iggy. Det här är alltså inte en AI-fråga. Det här är min följdfråga. Jag tror att eh, det, finns, det finns massor med kompetenta människor. Jag skulle säga att Max Tegmark är den mest kompetenta i Sverige. Eh, definitivt en stor idol. Och det är en otrolig inre konflikt att skriva den artikeln som jag gjorde som går helt emot det han går ut och säger att han behöver. Eh. Vill du berätta lite vad du skrev? Nej, men egentligen så handlar det bara om att jag tycker att, det är, jag tycker att det är en jättekonstig idé att stoppa utvecklingen. Jag tror att det är negativt. Jag tror att det medför en negativ inverkan på hela västvärlden om vi ska gå ut och stoppa. Och Jag tror att det är väldigt svårt att i dagsläget få med sig allihopa. Speciellt som att det som händer just nu är att i västvärlden, eller i USA framförallt så ligger de otroligt långt framme. En tre månaders pausning som dessutom säger att det är bara en pausning av den starkaste, så att Man får inte bygga någonting som är bättre än GPT-4, mer eller mindre. Det enda som händer är att fler kommer i kapp, Möjligtvis bra ur någon slags konkurrenshanseende. Att säga men det är fint om Google får chansen att komma i ikapp nu. Då. för Det är det som skulle hända. och sen Jag så så tyckte också att sen är det grann... utplånar lite konkurrens. som ja. grepp. Och, och sen så var jag kanske inte helt retoriskt rättvis när de exemplen som jag tog på två människor som har skrivit under den här var Elon Musk och påven. Mm -hmm. Påven också? Ja, fantastiskt briljant att han ska uttala sig det här. <laughs> Vad va, va är hans motiv? Är det liksom att vi ska, äh, en avgudabild? Är det ett brott mot de tio Du skulle inga andra gudar hava jämte mig. Jag tror bara att han har fått för lite uppmärksamhet sen Dalai Lama sög på en unges tunga. Ja. <laughs> Oväntat <laughs> svar faktiskt. <laughs> Men, men påven är bara galet. Elon Musk är väldigt provocerande att han går ut och, och, och säger att vi ska stoppa i sex månader. Varför det? För att han var med och startade upp OpenAI. Mm. Han eh, har drivit på utvecklingen. Han, bara några veckor innan det här brevet så gick han ut och sa att han skulle starta en egen. Och Sen går han ut i det här brevet och säger att vi ska stoppa utvecklingen i sex månader. Det enda anledningen varför han vill att det ska stoppas i sex månader är för att han ligger långt efter. Han behöver chans att komma ikapp. Okay, du tror att det handlar om egoism helt enkelt? Ja, absolut. Det är, men det är väl det väldigt mycket handlar om. Ja, för men inte Max många. Tegmark. Han verkar seriös. Han verkar väldigt seriös. Och är mm. rädd för det här. Han är rädd för det absolut. Och en av dem som ligger längst fram. Mm. Absolut. Så borde vi inte lyssna då? Vi ska lyssna. Definitivt. Vi måste lyssna på farhågorna. Vi har reella problem. Vi har utmaningar. Att stoppa i sex månader tror jag bara inte är lösningen. Vi behöver fortfarande adressera problematiken. Och jag tror att det är viktigt att de här rädslorna lyfts. För rädslorna, det är inget konstigt att rädslorna finns där. Men vi måste lyfta dem och diskutera dem och jobba framåt. Inte bromsa. Sen så, Den här frågan hade jag aldrig kommit på själv. Hur kommer AI påverka miljön? Och vad kan vi göra för att minimera negativa effekter. V vad är det för miljöproblem som AI förutspår? Är det att det kostar mycket energi? Eller? Ja, men kanske. Uh, alltså det kräver ju mycket processorkraft. Uh, att, att driva AI. In. Jag läste tidigare idag att Microsoft lägger ut vad, 700 miljoner om dagen. Uh, mil, jag måste, måste dubbelkolla. Uh, jag är osäker på om, det var, om vi pratar dollar, vilket jag omvandlade eller inte. Men det är ofantliga summor. På energi bara? På ja. servrarna. Så att det är inte bara energin, men driften och liksom, för att hålla det här kalaset uppe. Liksom. Det är otroligt svåra och kom komplexa, liksom, eh, komplexa processer som ska utföras på servrar. Och Det tillgängliggörs för hundratals miljoner människor. Så vi har aldrig sett någonting som har växt så här fort någonsin i internets historia. Eh, jag tror att innan de hade en miljon användare på en, någon annan tidigare, jag Tiktok var ganska snabba, men vi pratar ju fortfarande om typ så här, men det tog sex månader eller det tog några år för några av de som är de största plattformarna vi använder i dagsläget. Det här tog det var fem dagar tills de hade en miljon användare. Första månaden Så var de uppe i hundra miljoner användare. Så, så att det, det är det snabbaste eh, liksom anammandet av teknik som vi någonsin har sett. Vilket, eh... Men, men tillbaka till frågan. Jag har svårt att se att det skulle vara ett stort miljöproblem. Det är inte som bitcoin där vi liksom sitter och dumpressar igenom kalkylationer Onö, helt onödan. Vad menar du med helt onödan? De får ju fram bits. <laughs> ja. Eh, helt onödan för att det finns teknik som man kan göra exakt samma sak utan att behöva göra det. Så du behöver inte be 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 kolla bara på nya Ethereum-kedjan eller på Cardano, och ADA som Horskinson har tagit fram. Då har de andra... Bitcoin bygger på proof of work. Vilket betyder att du bevisar att du har lagt ner en massa tid på att pressa igenom de här kalkylationerna. Medan de andra bygger på någonting i ny teknik som heter proof of stake. Där du istället bevisar att du har de här och därför får du vara med och verifiera. Din en idé som egentligen i grund idén var nog att det skulle finnas, ett, liksom, för att skapa ett värde i den, så skulle det behöva stoppas in någonting. Och det skulle i sin tur vara värdeskapande. Och det kanske var bra initialt för att det inte skulle behålla ett nollvärde. Men, men nu börjar vi prata om att det producerar det tar lika mycket energi som hela Sverige. Att bara underhålla bitcoin -kedjan. Men den problematiken tror jag inte vi har med AI på samma sätt. Däremot så tror jag att vi har otroliga fördelar. Jag tror att vi, vi kan uppnå väldigt mycket genom att använda AI för att ta itu med de här frågorna och utmaningarna som vi har för att kunna skapa ett hållbart samhälle. Jag tror att det finns sätt att bearbeta den informationen som redan finns tillgänglig. Det pågår flera projekt där man ser till att vektorisera eh, databaser som innehåller forskning med olika typer av slag, systematisera den och låta AI hjälpa till att gå igenom och, och faktiskt komma med lösningar. Så att jag tror att den kommer att ha en otroligt positiv inverkan i längden. Sen har vi frågor som vi i princip uh, har gått igenom. Faktiskt. Mm. Det är Framtiden vill du veta hur du ser på. Den uh, största utmaningarna. How can we ensure that AI is developed in a way that promotes human values and respects human dignity? Det är ju den diskussion som du vill se. Mm. Uh, Nummer nio var what role should governments and other organizations play in regulating the development and use of AI? Och där vill du ju också se, för du är en person som tror på att det finns goda avsikter i statliga regleringar. <laughs> Jag är mer skeptisk. Uh, how can we encourage greater collaboration and communication between AI experts and the broader public to ensure that the benefits and risks of AI are, are understood and addressed in a responsible way? Det sista frågan. Jag hoppas att när det här kommer upp på tapeten nu, vilket det såklart kommer göra så fort vi börjar se effekter i samhället, om inte innan. Uh, förhoppningsvis kommer det upp innan, men om inte annat så kommer vi väl som vanligt vara reaktiva. Då kommer du få den uppmärksamheten du behöver och då kommer diskussionen att, att öppnas bättre. Jag tycker att Sam Altman, som är VD för OpenAI, är där ute och tar diskussionerna på rätt sätt. Han, att vi ska, han har länge promotat att vi borde gå mot medborgarlön. Det är hans lösning på problemet. Ja. Jo, det är ju en del libertarianer faktiskt som diskuterat det där. Jag har alltid varit emot det därför att jag tycker att det eh, är... Vad ska man säga? Socialism. Eh, ja, dels det. Men vad, vad, vad det har för konsekvens tror jag det är att det förstör incitament för människor. Att det kanske förslöjar dem eller försoffar dem och på så sätt gör dem deprimerade. Alltså, men, ja, jag... Hungriga hundar jagar bäst. <laughs> jag tror ju verkligen att vi har större utväxling av positiv förstärkning än vad vi har i form av bestraffande förstärkning när det gäller all typ av beteendestyrning. så Jag tror inte att incitamentet att man är hungrig är det som gör att man blir mest produktiv. Jag tror att det förblindar och gör att man sätter på sig skygglappar och att vi tappar mycket av produktivitet och kapabilitet hos människor när man sätter sig i det läget. Jag går inte till jobbet för att jag är hungrig varje dag. Jag är möjligtvis hungrig på vissa saker, men det är inte mat som är problemet. – Det där är ju intressant. Speciellt om man sysslar med kreativa saker som jag gör. För en stor del av mina skämt kommer ju från mitt lidande. Eller lidande som jag eh, empatiserar med när jag tittar på världen. Liksom. Mm. Och eh, jag brukar säga att eh, om man bara skapar utifrån glädje, då kan man lika gärna göra reklamfilm. <laughs> alltså därför att de är alltid så här cheerful och peppiga och så där. Mm. Medan en stor del av den absolut bästa konsten, den handlar ju om fruktansvärda händelser. Ja, den bästa konsten, men jag tänker mig att det är den konsten som berör mest. För, för, för och det är ju som med alla känslor, någonting kräver ju sin motpol för att det ska vara kännas mycket. Ja. I, så det måste finnas glädje också såklart? Det måste finnas både glädje och sorg. Och gärna ett lyckligt slut, i alla fall om man gör film i Hollywood. Men, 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 men du förstår vad jag menar, liksom att lidande är ju en stor del av, av det mänskliga tillståndet. Jag vet, jag vet inte, så du menar att vi inte bör sträva efter mindre lidande, är det det du säger? Ja, typ, i alla fall i den här diskussionen. Alltså, jag förstår att vissa hedonister tycker att liksom, vi ska maximera välbefinnande och minimera lidande. Absolut. Men, men, och, och man kan ha det som ståndpunkt. Inga problem. Men jag tror att en stor del av eh, vad människan faktiskt har åstadkommit kommer ur lidande, ur problem. Ja, men problem kommer vi alltid ha. Och, och jag tror att, här särskiljer jag nog lite grann på lidande och men jag tror fortfarande att det är superviktigt att kunna känna sorg och kunna känna lidelse eller kunna känna eh, liksom passion, ilska. Alla de där är superviktiga. Det är liksom, men lidande i sig tror jag inte är viktigt. Jag tror inte att det är viktigt att någon inte får det de behöver tillfredsställt. Det tror jag inte bidrar till någonting. Förutom möjligtvis en bra dikt. Eller ett bra skämt. Ja, det, men är inte det gott nog? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker inte att det är värt att orsaka eller förhindra att folk slipper lidande eller orsakar lidande för att man vill ha ett bra skämt eller en bra dikt. Men herregud, tänk Shakespeares tragedier. De skulle inte existera om inte han hade lidit. Nej, jag tror inte världen skulle vara helt i kaos bara på grund av det. Det tror jag verkligen inte. Sen är ju de jättetrevliga att läsa och jättefint skrivna. Men jag tror fortfarande inte att det behövs den typen av lidande generellt sett utspritt. Alltså, Sen kanske det händer ibland ändå. Det kanske är någon som skriver en dikt ändå. Men jag tror inte att vi behöver den mängden av lidande som existerar idag. Jag tror inte att det svälter ihjäl människor varje dag bidrar till en mer hel värld som jag känner att den är mer värdefull på grund av att det svälter ihjäl människor i Afrika. Det är liksom så, så, så känner jag verkligen inte. Svårt att argumentera emot där och jag tror att det får bli slutordet. Tack för att du kom till Dekonstruktiv kritik. Iggy. Tack för att du fick vara här. Tack för att du har lyssnat på Dekonstruktiv kritik. Avsnittet gästades av Iggy Gullstrand. Du hittar Iggy på hans hemsida moves.ai. Länk finner du i beskrivningen av avsnittet på hemsidan aronflam.com och länk dit hittar du i beskrivningen av det här avsnittet oavsett vilken plattform du lyssnar på. Stort tack till dig som stödjer dekonstruktiv kritik. Du är en kapitalistisk hjälte. Du som inte stödjer DK ännu borde och kan göra det på patreon.com aronflam i ett ord. Som Patreon får du avsnittet några dagar före allmänheten. Annars går det bra att donera pengar på Paypal via bitcoin eller på swish 0768-943737. 0768-9437 3, Stort tack till dig som swishar. Det har verkligen märkts på sistone att du swishar lite extra när avsnitten är bra. Eller för all del, köp en bok på aronflam.com merchandise. Där hittar du Det här är en svensk tiger. Jag älskar att bli citerad och älskade public service. På aronflam.com merchandise finner du också t-shirts, hoodies, affischer och muggar. Jag är Aron Flam. Till nästa gång, ha en god tidsenhet.